Han skriker ut sin ångest när det är 10 steg kvar. Han är dömt eller slapp, han har väntat många dagar. Han är blek som det lik som han snart ska bli. Ja, snart är det slut, han har skjutit en snur. Du ska vara glad att du bara fick vänta 100 dagar. Hoppas att du gråter så tidningen får en stor rubrik. Du ska dö! Fotoblinda smäller när offret förs ut. Statuera ett exempel, han har skjutit en snur. Kalaset bjuder staten på för alla som ser på. Ja, han skjuter snur. Så kan det gå. Du ska vara glad att du bara fick vänta 100 dagar. Hoppas att du gråter så tidningen får en stor rubrik. Du ska dö. Du gråter så tidigt.